I måndags hade jag en interpellation i Kalmar kommunfullmäktige angående Kalmar kommuns vindkraftverk. De vindkraftverk som finns bakom här är inte Kalmar kommun utan det är några andra vindkraftverk. Det visar sig nämligen att Kalmar kommuns vindkraftverk hade gått med en stor förlust. Och man kunde läsa följande i servicenämndens årsredovisning för 2021. Serviceförvaltningen redovisar ett nollresultat för vindkraftverksamheten genom att kommunens verksamheter debiterats nettokostnaden. Det innebär i praktiken att förlusten för vindkraftverksamheten har fått betalats av kommunens övriga förvaltningar. Efter att jag hade läst detta så kontaktade jag då tjänstemän på kommunen för att få reda på den exakta summan. Hur mycket minus hade vindkraftverket gått? Och det visade sig att det hade gått 457 000 kronor. Närmare en halv miljon i förlust. Som ni förstår så har man då ett underskott på vindkraftverket. Och det underskottet har man fördelat ut och debiterat förvaltningarna. Så att serviceförvaltningen kan redovisa ett nollresultat för vindkraftverket. Ja, det är kreativ bokföring kan man kalla det för. Och så redovisar man att ja, det är ett nollresultat på Kalmar kommuns vindkraftverk. Då undrar man, hur kan ett vindkraftverk gå förlust när vi hade så höga elpriser under förra året? Jo, det är nämligen så att Kalmar kommun, de har tecknat ett fastprisavtal med en köpare av elenergi. Och man har, under 2021 så fick man 30,8 öre per kilowattimme. Och då ska man veta att den produktionskostnaden ligger på närmare 40 öre eller runt 40 öre per kilowattimme. Så man tog medvetet en förlust. Om man tittar på elpriser som var vid samma vindkraftverk, för att det finns andra som äger vindkraftverk i samma vindkraftspark och de har rörligt avtal och de har fått lite andra priser. I september så fick de 113 öre istället för 30,8 öre. I november fick man 97 öre per kilowattimme och i december så fick man hela 154 öre per kilowattimme. Jämförs med princip 31 öre till Kalmar kommun. Ja, det är 123 öre mer per kilowattimme. Och så vet man att det produceras kanske 300 000 kilowattimmar, 400 000 kilowattimmar. Ja, då tappar man stora intäkter. Och det visar sig att Kalmar kommun, om man hade haft ett rörligt avtal istället, så hade man haft intäkter på ytterligare 1,8 miljoner för den ena energin som man har sålt. Men hur tror ni Kalmar kommun gjorde inför 2022? Jo, man fortsatte med ett fastprisavtal. Nu fick man lite mer, 41 öre per kilowattimme. Och för mig är det ju helt ofattbart att man har sett den prisutveckling som vi har sett under 2021 och de förutspåelser som fanns för 2022, så behåller man ett fastpris. Servicenämndens ordförande Johanna Pettersson, som jag hade ställt interpellation, svarade mig att man hade det för att säkra sin investering. Ja, nu kommer man nog antagligen under 2022 gå jämnt upp. Om det är att kalla sig att man säkrar sin investering. Ja. Jag hade också ställt frågan om det inte var hög tid att sälja kommunens vindkraftverk. För man för 2017 så fick man gå in och ta en extra avskrivning med drygt 8 miljoner kronor på vindkraftverket. På grund av att man gick back varje år. Och 2017 så hade man också en driftunderskott på över en miljon, vill jag minnas, så att det var närmare 10 miljoner kronor i förlust på vindkraftverket
under 2017. För kommunen anser jag ska ägna sig åt kärnverksamheterna, inte åt att leka elproducent när man inte har någon egen kunskap. På den frågan ville Johanna Pettersson inte svara. Hon ansåg att frågan var så stor så det skulle inte hon på service och som ordförande på servicenämnden svara på, utan det överlåter hon till andra. Och någon annan hade inte var inte intresserad att komma upp i talarstolen och tala om vad man tycker från majoritetens sida. Och så finns det en detalj till då som gör det ännu mer pinsamt, skulle jag nästan vilja säga. Det vore en sak om man hade avtal då, den här vindkraftsparken som man äger en andel i, om den hade avtal med Kalmar Energi. Vindkraftverket står ju, eller vindkraftsparken finns ju dock inom Kalmar kommuns gränser, ute vid Rockneby, norr om Rockneby. Men avtalet är inte med Kalmar Energi. För då kunde man ju se det som att Kalmar kommuns skattebetalare subventionerar Kalmar Energi med lite elenergi, eftersom Kalmar kommun äger 49% av Kalmar Energi. Men så var är inte fallet, utan avtalet är med Göteborgs Energi. Och det innebär ju i praktiken att Kalmar kommuns skattebetalare subventionerar elenergin för Göteborg Energis kunder. Ja, så kan det gå till i den kommunala världen när inte logik och sunt förnuft får råda.